I den här videon tänker jag säga lite om det somaliska ordförrådet. Och jag börjar med lite allmänna termer som man kan ha nytta av när man ska tala om ordförrådet i vilket språk som helst. En väldigt vanlig term är synonymer. Och synonymer är olika ord som har nästan samma betydelse. Det är som regel frågan om nästan samma betydelse. Det är ganska ovanligt att två ord har exakt samma betydelse. Men många gånger så ligger betydelserna så nära varandra att man kanske inte riktigt uppfattar att det är någon egentlig skillnad. Men om man går in i en korpus och börjar granska hur de olika synonymerna används, så brukar man ändå som regel upptäcka vissa systematiska skillnader, även om de är ganska små skillnader. Ett annat begrepp är homonymer. Homonymer är ord som ser precis likadana ut eller låter på precis samma sätt, men ändå har helt olika betydelser. Sen har vi antonymer. Antonymer är en term som man inte använder så mycket på svenska, utan på svenska brukar man helt enkelt säga motsatser. Och till slut hyperonymer och hyponymer. De här båda begreppen hör tätt samman. Hyper betyder över och hypo betyder under. Och det kommer från grekiskan. Här handlar det då om att två ord i förhållande till varandra är hyperonym respektive hyponym. Om vi säger djur och katt, så är djur hyperonym. Det är mer allmänt, mycket bredare begrepp. Och katt är hyponym till djur. Därför att det är mer specifikt, det är då ett underordnat begrepp. Vi tar det hela en gång till, snabb repetition. Synonymer är alltså ord som har ungefär samma betydelse, nästan samma betydelser. Och här bara lite exempel. Till exempel om man tar wadne och albi, så är de ju väldigt lika varandra. Men om man tittar på hur de används betydelsemässigt, så upptäcker man ganska lätt att det finns en viss skillnad. Till exempel när det gäller det här med abstrakt kontra konkret, så finns det lite skillnad här. När det gäller bisat, mokolalia, anjur, basho och så vidare, så är skillnaden inte i själva ordets betydelse, att det betecknar en viss typ av djur, utan här är skillnaden istället då regional, att de olika orden används på olika platser av olika människor i olika sammanhang. Så här är lite mer då regional och kanske stilistisk skillnad mellan orden. Men fortfarande då så finns det någon form av skillnad mellan dem. Homonymer var alltså ord som uttalas eller skrivs på precis samma sätt. Ofta är det ju fallet att de både uttalas och skrivs på samma sätt. I alla fall i svenskan. Men i somaliskan så är det oftast så att de skrivs på samma sätt, men uttalas lite olika. Så om vi till exempel tar det här ordet för pojke eller flicka, så skrivs ju det på ett sådant sätt att man inte vet om det är pojke eller flicka. Men när man uttalar det så måste man välja om man vill säga pojke eller flicka, om man vill använda det uttalet som då förknippas med pojke eller flicka. Så att i somaliskan är det som regel så att uttalet blir olika, även om stavningen, skrivsättet är detsamma.
Men homonymer är alltså ord som har helt olika betydelser trots att orden ser likadana ut. Antonymer eller motsatser är väl inte något särskilt komplicerat. Det kanske man inte behöver säga så mycket mera om. Hyperonymer och hyponymer däremot kan vara mera besvärligt. Ett mera allmänt begrepp brukar man då kalla för överordnat eller hyperonym. Som till exempel disme, byggnad. Och sen finns det många olika typer då av byggnader. Och varje sådan typ blir en hyponym, ett underordnat begrepp. Ja, här kom vi in på ett nytt avsnitt, etymologi, som är läran om ordens ursprung, varifrån orden i språket kommer. Många ord, för ja, oftast majoriteten av orden i ett språk, har funnits med i språket väldigt, väldigt länge. Så länge att man inte vet något särskilt om varifrån de skulle ha kommit. Det ligger oerhört långt tillbaka i tiden om de på något sätt har lånats in. Utan de uppfattas då som en del av språket som så att säga alltid har funnits där så långt tillbaka man känner till. Och de brukar man kalla för arvord. De har gått i arv från generation till generation i så många hundra år att de betraktas då som språkets egna ord. Och sen har vi lånorden då som har kommit in på senare tid och som har lånats in från andra språk. Och där kan man också se att det finns lite olika kategorier. Det finns lånord som är så gamla att man inte längre tänker på att det är lånord. Många människor har inte en aning om vissa av lånorden i somaliskan, utan man tror antagligen att många av lånorden är somaliska ord. Och det är naturligtvis inte särskilt lätt att känna till vad ord heter på andra språk och kunna dra slutsatser om vilka ord som är lånord. Men sen har vi då de nyare lånorden som folk ofta är väldigt medvetna om. Ofta då därför att de kan de här orden på andra språk som kanske engelska eller arabiska. Ja, bara några exempel här på ord som alltid har funnits i somaliskan och som då har gått i arv från generation till generation under oerhört lång tid. Dit hör sådana här grammatiska ord som pronomen och prepositioner, men också grundläggande ord av andra slag som kroppsdelar och siffror och så vidare. Äldre lånord som man kanske inte alltid är så väldigt medveten om att de är lånord, till exempel ahria från arabiskan eller mis från persiskan. Och sen nyare lånord som kanske nästan alla är medvetna om att de är inlånade, som ambalas till exempel. Och lånorden i somaliskan kommer till allra största delen från arabiskan. Det råder ingen tvekan om att arabiskan är det språk som man har hämtat mest ord ifrån. Till exempel dukan. På andra plats kommer engelskan. Det är också väldigt tydligt att engelskan placerar sig på andra plats. Och italienskan på tredje plats. Och det här är väl ganska naturligt med tanke på den historiska bakgrunden att de här tre språken då står för den största andelen av lånorden. Sen finns det andra språk som också har bidragit med flera ord till somaliskan. Sannolikt då genom handel och olika kontakter över havet. Persiskan och hindi eller andra indiska språk. Det är kanske inte så säkert alltid att det är just hindi, utan det finns ju flera
indiska språk som kan ha varit med och bidragit. Och sen också grannfolk och grannspråk, swahili och amhariska. I övrigt så är det väldigt, väldigt marginellt. Om det finns ord från ytterligare andra språk så är de väldigt få. Många gånger är det också så att det finns ett somaliskt ord. Men att man ändå har lånord, och ibland har man till och med flera olika lånord från de olika språken. Och det allra mest långtgående exemplet på det här är ordet för vecka, där det då finns ett somaliskt ord, todobat, och ett arabiskt och ett engelskt och ett italienskt lånord samtidigt. Om vi sedan fortsätter och tittar lite närmare på de ursprungligt somaliska orden, så är det ju ofta så att man bildar nya ord av gamla ord i språket. Så att man tar ett gammalt ord och gör om det gamla ordet på något sätt så att man får ett nytt ord. Och det här att man kan göra på det sättet beror på att orden är uppbyggda av mindre delar som man kallar för morfem. Morfem är så att säga byggstenarna som man använder sig av i språket. Och om vi tittar på några exempel här. Barre är uppbyggt av bar, som ju är ett verb. Och sen ändelsen e, som gör att vi får ett substantiv som betecknar den här personen då som undervisar. Eller fur, också ett verb. Och sen ändelsen e, som gör att vi får det här verktyget som man använder för att öppna. Nämligen då en nyckel. Och så vidare. Här finns till exempel morfemet nimo på andra raden. Som man kan använda för att bilda väldigt många olika abstrakta substantiv av massor av olika ord som redan finns. Men med hjälp av det här tillägget av nimo så kan man då utöka ordförrådet i somaliskan. Vid behov bilda nya ord. Man brukar tala om olika typer av morfem. Man talar om morfem som fungerar som rot. En rot har en väldigt tydlig betydelse. Det råder liksom ingen tvekan om vad en rot betyder för någonting. Bar. Man känner direkt då att det har med att lära att göra. Får öppna. Och så vidare. Madah. Huvud. Wayne. Dat. Här är ju många verb. Här är många substantiv. Och här är en del adjektiv framförallt i den här gruppen. Sen så finns det ändelser eller suffix som man lägger till efter en rot. Och det finns också ganska många, men inte så väldigt många. När det gäller rötter så finns det oerhört många. De flesta morfemen i språket är rötter. När det gäller suffix så är det mer begränsat. Det är några hundratal suffix. Och sen finns det prefix. Och prefixen sätter man framför en rot, före en rot. Och prefix finns det väldigt, väldigt lite av i somaliskan. Det finns lite mera i svenskan faktiskt än i somaliskan. Så somaliskan använder mest ändelser eller suffix som de också kallas. Olika sätt då att skapa nya ord i somaliskan. Man kan ta en rot och lägga till ett suffix eller en ändelse. Och det är kanske det vanligaste sättet att bilda ett nytt ord i somaliskan. En rot och en ändelse. Men ett annat vanligt sätt är också att ta
två stycken rötter, en rot och en annan rot, och bara sätta ihop dem till ett sammansatt ord. Det är också väldigt vanligt, men man kanske inte är riktigt lika vanligt. Ofta när man tar två stycken rötter och sätter ihop dem till ett sammansatt ord, så lägger man samtidigt också till en ändelse på slutet. Madahweine. Då har man det här lilla e på slutet som säger att det handlar om en person. Så det här med en rot och en rot och en ändelse är också en väldigt vanlig strategi för att bilda ett nytt ord på somaliska. Däremot då, att använda prefix är inte särskilt vanligt i somaliskan. Det finns, det är inte så väldigt få ord. Men jämfört med till exempel svenskan då, så är det lite mindre vanligt i somaliskan att man använder prefix. Ja, det var det jag ville säga den här gången om ordförrådet.